Då Västra Torsås socken bildades på 1200-talet byggdes en kyrka i Torsås by. Det var en byggnad uppförd i trä, men när den nya kyrkan uppfördes i Lönashult 1872 reps den medeltida träkyrkan. Men man fortsatte trots detta att bruka kyrkogården. I Västra Torsås nuvarande kyrka finns en skalenlig trämodell över den gamla kyrkan tillverkad av kyrkvärden Rune Karlsson. En bit in på 1900-talet tog befolkningen i Torsåsby initiativet att bygga ett kapell på den gamla kyrkogården. Kapellet uppfördes efter ritningar av arkitekt Paul Boberg, och var från början avsett som begravningskapell men kom så småningom att användas som gudstjänstlokal. 1939 uppfördes en fristående öppen klockstapel i trä sydöst om kapellet. Här på den lilla kyrkogården finner vi bland annat graven över Jöns Abrahamsson Ram eller Puttetorpa Here som han kallades. Here är ett dialektalt uttryck för pojk. Jöns lär ha varit närmare 2 meter och 20 centimeter lång och vägt över 160 kilo. Han föddes sommaren 1791 på gården Jungfruboda, även kallad Puttetorp, och hans styrka ska ha varit enorm Bland annat ska han själva burit hem stockar från skogen när oxarna inte orkade. Efter att ha skakat hand med Jöns lär den XIV Johan ha yttrat ”Om Herkules hade lyckats besegra denne jätte skulle det ha blivit hans trettonde underverk”. I vuxen ålder lär Pute Torpa Hera varit en fridsam man, som inte skröt eller stoltserade med sina krafter. Enligt vittnesmål skämdes han över sin längd och gick därför omkring kutryggig. Jöns dog den 25 mars 1849 och ligger begravd under ett enkelt träkors här på kyrkogården i Torsåsby. by. har blivit socknens symbol, och på vägen mellan Lönasult och Torsåsby står Jöns fortfarande stadigt med båda fötterna på jorden och blickar ut över Jungfruboda, den plats där han en gång levde.